Hej! Jag tänkte visa er hur man söker efter vetenskapliga artiklar i bibliotekets sök. Nu har ni väl förhoppningsvis jobbat med ämnesorden som ni har fått fram från era frågeställningar. Och det har jag också gjort. Så att jag tar och söker här på organisationsförändringar och jag vill ha det kombinerat med ledarskap. Och den här sökningen jobbar jag ihop så att det är en frassökning med trunkering i. Och så har jag lagt till ordet leadership. Så organization, change och leadership. Jag klickar på sök. Och får över 85 000 artiklar. Och det är ju givetvis alldeles för mycket. För att begränsa mig så börjar jag att titta på utgivningsåret. Och jag vill ha artiklar från 2013 till 2017. Och då måste jag också klicka på ordet tillämpa som är under rutorna. Då är vi nere i 20 000 träffar istället. Jag ville ha artiklar. Då går jag ner här till typ av material och klickar på artikel. De artiklarna som jag vill ha fram ska komma ur en vetenskapligt granskad tidskrift. Då förfinar jag resultatet ytterligare genom att klicka på vetenskapligt granskat. Sedan tänker jag mig att jag vill att de här orden som jag har sökt på nu, de ska finnas med i det viktiga ämnesordsfältet i artikeln. Därmed måste jag åter gå ut i vänstermarginalen under tagg. Där står det redan ett antal ord och begrepp. Jag behöver fler att välja mellan, så jag klickar på mer. Jag börjar med att klicka på organizational change. Och då är man nere i 2000 träffar. Och jag vill begränsa mig ännu mer. Jag går tillbaka och klickar på mer en gång till. Och tar management. Bara för att testa. Och nu kommer jag ner till 109 träffar istället. Vilket jag tycker är ganska bra. Jag är nöjd med den sökningen. Så jag scrollar bland artiklarna och hittar den som jag tycker verkar jättebra. Jag är intresserad av just den här artikeln. Då börjar jag med att klicka på titeln. Och då får jag fram mer information om själva artikeln. Och här kommer ju detta som vi har pratat om en del. Ämnestermer. Vad viktigt det är att man har rätt terminologi. Så ämnestermerna, det är de som tidskriften och databasen har valt ut. Sen har ni keywords här nere som är författarnas nyckelord. Ni har även ett abstract. Vad ni nu vill komma till, det är ju naturligtvis själva pdf-en med artikeln. Då får vi numera gå upp till vänster. Get this at Högskolan Väst. Klicka. Kommer det först upp en svart list och sen kommer vi in i databasen ProQuest. Här uppe kan ni först och främst se att det finns en liten länk som heter Cite. Den kan ni klicka på. Om ni byter ut APA här mot Harvard och tar Change, så har ni början till en bra referens som ni kan jobba med vidare i era referenslista sen. Ni får göra vissa redigeringar och kolla mot bibliotekets guide till Harvard, men det är en bra grund att stå på. Så använd er av det här och kopiera och klistra. Nu vill ni ju ändå ha pdf-en. Då klickar jag på Download PDF. Och längst ner i vänstra hörnet kommer det då fram en pdf-fil.
Nu kan ni börja gå igenom den för att kolla om den har alla beståndsdelar som en vetenskaplig artikel ska ha. Det börjar ju bra. Författarna, de är anknutna till universitet. Ni ser tydligt att artikeln har ett abstract. Artikeln har keywords. Hon fortsätter scrolla ner. Introduction. Ja, ni ser den fortsätter med genomgångar av olika slag. Längre ner kommer metoddel också. Så att det är så ni får gå tillväga och kolla bit för bit vad det är för artikel ni har fått tag i. Och det här ser ju ut som en vetenskaplig artikel. Då ska vi se om det är något mer ni kan ta med härifrån. Ja, ni kan också se här till höger i marginalen att artikeln har blivit citerad. Det är en annan forskare som har valt att använda den här artikeln. Så är ni nöjda med den, plocka fram PDF:en igen och jobba med den. Inkludera den i ert arbete. Så lycka till med fortsatta sökningar och kontakta gärna oss på biblioteket om ni undrar över någonting.